Nu ska vi prata lite säkerhet i träslöjdssalen. Det är ju så här att i textilsalen och i träslöjdssalen så finns det en massa saker som man kan göra illa sig på. Och därför är det viktigt att prata om hur du ska bete dig som elev när du kommer in. Det finns ju flera sätt att hämta till exempel en såg på. Man kan göra den här. Inte så bra. Lugn och fin gäller här inne. Gå och hämta din såg. Bär den längs benet. Gå bort lugnt till din plats. Och håll inte på att vifta mer. Du kan göra illa dig själv. Du kan göra illa dina kamrater. Och du kan göra illa sågen. Så vi måste lägga pengar på att köpa nya. Jätteonödigt. Vi kan köpa mycket roligare saker. Och det är ditt ansvar som elev för att fixa det. Så är det bara. Du måste bete dig säkert i slutsalen. Och nu är det så här, det vet väl jag också, att vissa dagar så är det liksom att kroppen sprattlar lite och man kan inte sitta still. Nej, men ta ditt ansvar. Och så går du ut en stund. Gå ut 5 minuter. Lugna ner dig eller hoppa runt och få ur dig det där springet. Och så kan du komma in och jobba lugnt sen. Eller säg till mig, din lärare: Marcus, idag är det bara hopp i hela huvudet. Jag kan inte sitta still. Jag måste gå ut en stund. Då säger jag: bra att du tar ditt ansvar och gör det. Gå ut en stund. Gå och sätt dig i bokhörnan och läs lite. Ta en pusselbok. Sitt och rita lite. Så att du kommer in i fas igen. Okej? Okay? Det kan ha hänt en skit på morgonen hemma. Vad vet jag. Ta ditt ansvar. För i slöjden så måste du bete dig lugnt. Och koncentrera dig på det du ska göra. För då får du ut mest av slöjden. Och ingen behöver rela sig mer än vanligt. Okej? Okay? Välkommen in.